Det går bra för Växjö kommun. Resultatet för 2007 väntas bli cirka 58 miljoner och budgeten för 2008 pekar mot ett resultat på 59 miljoner. Det gynnsamma ekonomiska läget möjliggör ordentliga satsningar inom en rad områden. Skolan och omsorgen är de stora vinnarna. Det är framförallt då tillväxten i förskoleverksamheten. Det är ökat tillskott till gymnasieskolan. Och det är en kraftfull insats till äldre och handikappomsorgen. Vi väljer att markera det med 50 miljoners insats på omsorgsnämndens verksamhet. Och vi lägger en budget över 2 år utifrån demografiska aspekter, utifrån de tillväxtaspekter som finns. Så markerar vi väldigt tydligt att vi vill ge signalsystem till omsorgs- och handikappverksamheten med ett sånt här tilltaget belopp sett över 2 budgetår. Siffran är specificerad både för 2008 och 2009. Förutom skolan och barnomsorgen satsar majoriteten även på föreningslivet som enligt allianspartierna ska stärkas. Föreningslivet är en viktig bas för det sociala livet och kan innebära ett socialt förebyggande arbete, påpekar Gunnar Elm. Och detta är med betoning på att, om jag får kalla det, det frivilliga ideella arbetet grundat på att insatser vid sidan om yrkeslivet både skapar jobb och sysselsättning, men framförallt är en drivkraft för människor att samverka. Och de 2 miljoner som vi talade om förra året för utökning på det här området fullföljs nu i det här budgetförslaget för både fritidsnämnden och kulturnämnden. Växjö växer och vi är glada att kunna presentera en riktigt stark och ansvarstagande budget. Kärnverksamheterna får rejäla tillskott och vi sänker den kommunala skatten. Allt utan att den kommunala ekonomin äventyras, säger majoritetens företrädare Bo Frank. Han menar att en utveckling som tillgodoser dagens behov utan att begränsa kommande generationers möjlighet till utveckling behövs i Växjö kommun. Ja, sen har vi också, som jag sa, vi är första kommunen i Sverige som gör en budget som från början är med inriktning på att den ska vara ekonomiskt, ekologiskt och socialt hållbar. Och där kan ni läsa budgetförslaget att vi sätter 10 stycken indikatorer. Bland annat så ska vi mäta och sätta mål för den årliga lokala tillväxten i Växjö. Andelen av befolkningen med eftergymnasial utbildning, sjukfrånvaro. Andel av befolkningen som bor i etniskt segregerade områden. Vi har också andelen friska sjöar, klimatpåverkan. Också väldigt spännande, medelinkomst samt kvinnors inkomst i procent av männens. Så att vi har alltså jämställdhetsfaktorer som utgångspunkt för den här budgeten. Och då hoppas vi också ska ge internationellt och nationellt eko att vi i samma budget jobbar med en sammantagen hållbarhetsbudget. Och det har vi så att säga kommit på själva inom alliansen att vi vill ha det på det här sättet. Och sen har vi oerhört duktiga tjänstemän som serverar oss med underlag. Så då har det. Vi pratade mycket i valet också om stråket runt Växjösjön. Där lägger vi pengar som ni ser i pressmeddelandet. Vi voterade så sent som i januari månad och vann en votering här nu som vi förlorade i höstas om att införa en stadsfestival som var i lördags. Nu har vi med budgeten att när vi har bättre framförhållning att vi ska ha 2 dagars stadsfestival kommer nästa år. Under presskonferensen pratades det om 10 indikationer som ska få Växjö att växa. Bland flera framgångsfaktorer finns även satsningen på vårdnadsbidraget som ska införas 1 juli 2008. Detta är lite då föregripet i regeringspaket som eventuellt kommer till årsskiftet, men vi inväntar inte det utan föreslår detta då. Familjer som väljer att ha sina barn hemma ersätts med 3 000 kronor per månad. Reformen ger en nettokostnad på 5 miljoner räknat på halvårseffekt. Det innebär på helhetseffekt att vi kan tillskapa denna möjlighet för cirka 280 barn i Växjö kommun under 3 år. Som en konsekvens av den starka ekonomin och samtidigt möjligheten att tillföra nya pengar för demografiska förändringar under hela mandatperioden föreslås en skattesänkning för 2008 med 20 öre.
Det är rimligt att en kommun som Växjö ligger strax under den genomsnittliga kommunalskatten i Sverige, menar Nils Fransson. Vi kommer att föreslå, alltså, vi föreslår en skattesänkning med 20 öre. 20 öre låter väldigt, väldigt lite egentligen. Det kan man säga att det är marginellt. Men det är en viktig signal till medborgarna, till företagarna, att vi kommer att få en skatt som ligger nu då nere under genomsnittet. Det är alltså en sån här viktig signalsystem som är. Skatten har ju inte ändrats här i Växjö sedan 1977. Nu gör vi en liten, marginell, mycket viktig sänkning som behövs. Hur gick det här idag, tror du? Ja, jag tycker det gick jättebra. Så jag gjorde. Jag är nöjd. Det är en mycket stark budget som vi presenterar idag med stora satsningar och även möjlighet till skattesänkning. Ja, det gick jättebra. Det var en helt del nya saker där som det pratades om idag. Ja, det var det. Alltså, bland annat så täcker ju budgeten helt och hållet in vad heter den demografiska utvecklingen i Växjö och även de satsningar vi gör på skolan och barnomsorgen och så vidare. Så den är mycket nytt, ja. Det nämndes någonting om något World Trade Center. Vad handlar det om? Ja, alltså World Trade Center är ett projekt som ett näringsidkare här i Växjö driver och har bildat en förening för och kan exploatera så att säga norra stationsområdet. Man kan säga där nere där bussterminalen ligger och bygga ett hus där vi är och för näringslivet. Vad blir det för upptagningsområde på det? Ja, alltså det kommer täcka hela Sydostsverige kan man säga här. Så det är inte bara Växjö, utan det är en stor satsning för hela Sydostsverige. Jag ser det som en väldigt stark investering eller en vilja eller en framtidssatsning för att Växjö ska kunna fortsätta att expandera. Om det lyckas så är det väldigt bra. Något helt unikt och nytt i Växjö och kanske Sverige. Men kan det hända att det blir bara en bluff av det? Nej, det hoppas jag absolut inte. Det finns tre stycken World Trade Center i Sverige innan. Och det är ett ligger i Stockholm, ett i Göteborg och ett i Malmö. Och får vi ett här i Växjö så blir vi fullständigt unika egentligen här i Sverige med det. Och jag ser det som mycket viktigt. Detta kommer att ge mer jobb, ett expanderande näringsliv, mer människor i arbete, mer skattebetalare, mer skatteintäkter till Växjö kommun.